Hallå allesammans och välkomna ska ni vara till ett nytt custom map äventyr här i Minecraft. Ja, så är det. Och nu ska vi köra Tigerdraken av Xmed. Um, ja, så att vi går på den här och ser vad som står. Du har vaknat upp på morgonen. Kolla omkring dig och ta allt du behöver innan du går ut. Jag antar att jag ska ut hit då va? Okej, okay, vi tar grejer här. Nu ska vi se, här har vi massa Amor och vi har... De här kan vi ta på oss. Den här skymmer sikt, så den behöver vi inte än. Vi fick en infinitybåge, så att den kan vi skjuta massor med. Och en nyckel. Can be placed on block of gold. Det gillar jag att det står. Så att då öppnar vi där och sen så tror jag nog att vi ska bege oss ut här i det fina vädret va. Leta runt och se om du hittar tecken på att tigerdraken varit här. Ja, finns det en tigerdrake här någonstans? Jag vet inte. Vi kikar och kollar lite. Här har vi ingenting. Där hade vi någonting. Vad står här? Tigerdraken, huvudkopia. Okej, okay. så såg så, så han. Hans skin ser ut så då. Okej. Okay. Då vet vi det. Trycker vi på knappen här. Du hittar en väg. Kanske finns tigerdraken på riktigt? Ja, kanske finns han det. Kanske finns han det. Någons fortfarande tända brasa. Är du ensam? Nej, det är jag väl inte för jag har inte tänt den. Jag är inte skyldig. Nej. Du måste ta dig igenom parkouren för att komma vidare. Lätt parkour. Är det här lätt så är den säkert så här extremt svår liksom. Ett till kopia-huvud. Du är på rätt väg. Ja, jag hade inte så jättemånga vägar att välja mellan. Bara för skojs skull, ser du vattentemplet? Eh, japp, det ser jag där borta. Hade man haft låg render distance så hade man inte sett det. Eh, snika på stegarna, det ska jag göra. Oh, där snikar vi, annars hade jag flyget i vattnet. Ah, det kommer bli jobbigt om man ramlar i och man måste simma hela vägen tillbaka. Hoppas det någon, blir någon form av checkpoint eller någonting. Snika på stegen, jag ska göra det. Åh oh, gud. Jag gillar inte sådana här när man ska runt så. Uh, jag är inte så duktig på det. Men uh, så är det, man kan inte vara duktig på allt. Oj, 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 vad bra det går för mig nu då. Nej, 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 inte hoppa så mycket, inte hoppa så mycket. Oj, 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 åh! Oh. Hur är det möjligt? Jag var där och sen så bara hoppar jag fel. Alltså, jag klipper tills jag kommit upp dit. Så, okej, okay. nu är jag här uppe. Uh, och nu så tror jag att vi ska hoppa ditåt. Och vi har fortfarande inga checkpoints så att... Uh, det blir surt om man inte fixar detta, säger jag bara. Uh, Vad så där borta? ”Hoppa snabbt” Ah, de... Har de Tinti under sig? Det har de, så då kommer de flyga rätt ner i vattnet bara. Så jag måste hoppa väldigt snabbt där. Eh, så är det. Oj, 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 oj. Men vi kör nu då, vi kör. Ingenting att vänta på. Ha! Ja, kan inte spränga mig. Oh, den sprängdes där under. Du klarade Parker än! Leta vidare efter en stig eller något sådant. Jag ska leta efter en stig. Alltså här, här är det blockat. Så här kan jag inte gå. Och där kommer jag från Så detta är ju det enda liksom. Så det var inte mycket att leta. Ah, det är sådana här lava stenar typ. De här nya du ser inget kopiehuvud, men det sitter nog, några skyltar där borta. Ja, precis. Det, det gör det. Äh, I vilken uppdatering av Minecraft kom Beacon? Det vet jag faktiskt inte. Äh, inte en Bleckasar. Den är det inte. Den är det inte. Jag skulle väl gissa på 1.6 för det kommer rätt tidigt. Men herregud, Minecraft. Minecraft hade absolut inte Beacons då. Nej, men 1.7 då. 1.8 då. Ja. Kom det inte tidigare? Vem har gjort denna mapp? Eh, Xmed Det läste jag upp innan så det är ju den där. Tigerdraken. Eh, är det ju också, eller? Eller den handlar om tigerdraken men den står ju av Xmed på Valpsgårds hemsida. Eh, Dreamsape, exakt! Den personen är det. 10, Alexander 7. Gamer Alltså om det skulle varit utmaning så skulle de ha haft typ namn som särskiljer sig extremt, eller alltså, som inte särskiljer sig så mycket så det skulle stå typ XMED. Med typ så här fem olika varianter så att man verkligen tog fel liksom. Men nu, nu trycker jag på den. Ja! Bra, du klarade en liten frågesport. Men nu måste du fortsätta. Leta efter fler huvuden och ledtrådar. Eh, det ska jag göra. Det verkar vara timelook på, på solen för den åker ner hela tiden. <laughs> Okej. Okay. Skjut på knappen. Det ska vi göra. Vi ska skjuta på knappen här. Eh, vänta. Vi ska ha utmaning. Vi ska ju då göra det här härifrån ju. Så, nu jäklar. Ska vi skjuta? Vi höjer den lite. Nej, det är nog lite för mycket. Där tror jag blir bra. Nej, vi måste göra mer. Jag tänkte det först. Där! Nu sitter den ju på knappen. Kanske inte riktigt så den... Hur kom den åt sidan där? Det fattar jag inte. Ja, men nu måste knappen vara intryckt väl? Eller sitter de runt om den? Den sitter väl... Nej, den sitter inte på den. Den ska ju sitta mitt på den. Där. Uh, den här ska fällas ner när knappen är tryckt så... Kom igen! Tydligen så är det inte så man gör. Varför har jag en pressure plate på mig för? Det vet, har jag, eller fick jag den när jag sköt på den? Men var ska jag sätta den? Där? Hallå, vad, vad är det jag ska göra nu? Jag fattar ingenting. Den, den är ju köttad. Skjut på knappen. Det har jag gjort. Fick jag pressure pressureplaten? Men var skulle jag så fall sätta den någonstans? Då, vi, får, vi får tolka det som att det, det funkar. Den skulle och ner där. Eh, jättefint. Ta tunneln. Men vad, vad hade den för inverkan? Den, det hände ingenting med den. Vi tar den här tunneln här då. Åh! Nu kommer vi till en tunnel! Vad finns här? Ingenting. Här är glas. Mm. Vi ser ut. Så går på den. Oj, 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 oj. Mm. Gåta. I stor gång jag finns. Okej. Okay. I en stor gång finns du. Uh, vet inte riktigt vad det är jag ska ha gåtan till. Men det ser ut som en labyrint uh, faktiskt. Så... Um, med det sagt så ska vi nog leta oss till rätt väg. Så vi kan göra. Det är inte hitåt och det är inte ditåt. Så då, då är det hela det här hållet helt liksom borta. Då kanske det är hitåt. Uh, och här vart uh, Åh oh, just det ja, här kan man hoppa och grejer. Då kanske vi ska leta oss upp först. Då måste det ju vara det här hållet känner jag lite. Det måste det ju vara. Titta nu. Nej, här inne var det inte. Här inne var det inte. Um, och då, Här runt har jag varit. Så att det är liksom ingenting. Jag vill ju att det ska vara någonting här. Men det är det inte. Okej. Okay. Då kanske in i den här grejen går det heller inte att komma. Här stod det GÅTA I STOR GÅNG JAG FINNS. Oooo... Oh, där har vi sådana grejer också. Uh, här ser jag ju att det är grejer. Jag har ju fått såna förmågor ser jag nu att jag har fått när jag gick på den här pressureplatan. Vänta. Var det är den jag fick uh, Jumpo Night ifrån? Då ska jag alltså hoppa upp, vänta. Precis, då ska vi hoppa högst upp nu. Jing. Här någonstans, där har vi huvudet. Där har vi huvudet. Eller nej, har vi massa huvuden. Du hittade mig, följ med mig. Ja, hur gör jag det? Hur följer jag... Eh... nika på en knapp. Du klarar mappen! Eh, mapp skapad av XMED. Okej, lite annorlunda karta måste jag säga. Ehm, ganska så intressant. Nu kommer det vart... Ojäklar oh, vad jag flög upp snabbt där. Det var den här jumpboosten. Mm, ganska så nice map. Det är väldigt så här... Utnyttjar väldigt mycket så här... Ähm, naturen, det är ute vid ett stort hav, häftigt. Lite olika park Lite frågespott så här. Så att det är... Mm, helt okej okay. karta faktiskt. Ganska roligt så att... Jag tror ändå du vill ge denna i en en 7 av 10 faktiskt. Ähm, I amatörskalan, för den, den var ändå helt okej. Okay. Den var kreativ. Äh, lite speciell så, så att äh, ja. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att gilla videon om ni tyckte den var bra. Prenumerera om ni inte redan gör det. Så får ni det bättre än bäst. Hejdå!